Jag noterar ni att SJ numera kör X40 dubbeldäckaren på sträckan Stockholm-Uppsala, eller Uppsala-Stockholm i det här fallet då. Som stod Uppsala tåg går mot Stockholm. Tidigare så var det ju lok och vagnar då till all huvudsak, skulle jag påstå, nästan allt uteslutande. Tidigare år tror jag aldrig åkt på X40, kanske vid något tillfälle va. X40 har i och för sig åkt mellan Uppsala och Stockholm, men då är det tåg som kommit ifrån Gävle eller andra ställen nu då. Men nu kör man tydligen med X40 då till Stockholm och Uppsala då, på den pendeln där då. Och det kan ju vara en fördel. Det finns ju framförallt wifi på tåget då va. Det finns AC på tåget. Sen kan det vara lite trångt och upp och ner, den här övervåningen kan vara lite böka, så det kan bli lite varmt också ibland om inte AC funkar. Men sett rent generellt va, så måste det ju vara ett lyft att så här, byta ifrån loktåget då. Så i och för sig var det trevliga va, till X40 då med dubbeldäckare med både AC och framförallt wifi då. Och kanske bättre möjlighet att arbeta också. Vilket är viktigt för de här resenärerna som reser då pendlar ifrån Uppsala till Stockholm. Och tror jag tvärtom också faktiskt, men det kanske inte är lika vanligt.